Mannen med de få orden och de stora prestationerna. Mannen uppifrån norr. Mannen som får tiden att stå stilla när han ställer sig på snön. Jag behöver inte prata om resultat. Här har vi egen hög person. Mannen, myten, legenden. Ingemar Stenmark! Jag har hört att det var en dålig sommar, men så dålig trodde jag inte att det skulle vara. Känns bara fint, tack. Har du varit med om något sånt här innan? Nej, faktiskt aldrig. Hur tror du det går då? Ja, det går vilja, vi får se. Vad tror du om vi landar oss som skidåkare? Han ser stark ut. Det är gåsut när jag säger det, men det är faktiskt sant. Ingemar Stenmark på Hamngatan i Båstad. Vad är det för datum? Det är den 19 juli här. Ingemar Stenmark. Oj, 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 oj. Han skatar på bra här. Se om man kan sätta en bra tid här idag. Håll åken, ja! A little bit nervous when I, you know, stare down this narrow little ski area. But you know, it's going to be fun, hopefully. Hopefully I make it down in one piece. Ja, då får jag ju se dem med en sekund med den där.